Hej och varmt välkomna till S-studenters rapportsläpp där vi diskuterar vår senaste rapport, En jämlik tandhälsa för ett gladare samhälle. Det är en rapport som presenterar 10 argument till varför tandvården, lik den existerande sjukvården, bör finansieras gemensamt av alla oss i samhället. Om du besöker en vårdcentral idag så kostar det ungefär 200 kronor beroende på var du bor. Ska du gå till tandvården så kan ett motsvarande besök kosta tusentals kronor. Hur påverkar de här höga kostnaderna för att besöka tandvården? Sådant som hur ofta vi går till tandvården, vilka av oss i samhället som besöker tandvården och när de går dit, samt folkhälsan och jämlikheten i vårt samhälle. Idag ska vi grotta ner oss lite i de här frågorna och några till. Den här rapporten har ju producerats av oss i S-studenter inom ramen för vårt rapportarbete. Och det är ett rapportarbete som innebär att en medlem i S-studenter får möjlighet att skriva en rapport som används för opinionsbildning och för att påverka samhället som en del av den arsenal som vi har inom vårt studentförbund. Om du som tittar på den här skulle vilja vara med och skriva en rapport för Socialdemokratiska studentförbundet, då tycker vi att du ska teckna medlemskap och hålla ett öga på när vi utlyser sådana här rapportprojekt löpande under vårt verksamhetsår. Rapporten håller just nu på att publiceras på vår hemsida så att ni också kan följa den där när ni får höra vår rapportskribent prata lite närmare om vad den innehåller. Kvällen kommer se ut så att vår rapportskribent Marcus Kalén, som är stats- och folkhälsovetare, för detta offentlig utredare och inte minst S-student, kommer dra och gå igenom rapportens slutsatser. Och sen så kommer vi ha en panel där Fredrik Strelert, vår socialpolitiska talesperson, Talal Kurdi, oppositionsråd i Stockholmsregionen, och Annika Strandhäll, som är tidigare socialminister och jämställdhetspolitisk talesperson, kommer diskutera den här rapporten och för- och nackdelar och varför vi kanske borde ha en gemensamt finansierad tandvård. Och med de orden så vill jag lämna över bordet till Marcus Kalén, vår rapportskribent. Välkommen upp! Tack så jättemycket, Malin. Så mitt namn är Marcus Kalén och jag är då, som Malin sa, stats- och folkhälsovetare och även S-student. Socialdemokraterna ska ha sin partikongress 3-7 november och den här rapporten syftar till att vara ett debattstöd och hålla en god akademisk kvalitet. Rapporten ska vara lättläst och även översiktlig. Rapporten tar sin utgångspunkt i befintlig tandvårdslagstiftning som beskriver att målet för tandvården i Sverige är en god tandhälsa och en tandvård på lika villkor för hela befolkningen. Argument nummer ett, förbättra tandvårdstillgänglighet. Begreppsdefinitionen av allmän hälsa är ett tillstånd av fullständigt fysiskt, mentalt och socialt välbefinnande. Och inte enbart frånvaro av sjukdom. Tand- och munhälsa är en del av kroppens hälsa och därmed en del i befolkningens folkhälsa. Till exempel en munsjukdom kan sprida bakterier till andra delar av kroppen. Argument nummer två, stort opinionsstöd, en valvinnarfråga. Irene Wennemo, som är författare, har beskrivit hur bra politiska reformer ska vara och utgår då från att den ska vara populär, intresseväckande, generell, genomförbar och allmännyttig. Populär, enligt en SIFO-undersökning, fastställer att 86% av befolkningen vill att tänderna ska få samma högkostnadsskydd som resten av kroppen. Intresseväckande, vi skapar en ny välfärdssektor som bidrar till minskade ekonomiska klyftor. Generell. Sverige får en genomgripande välfärdsreform som ger skillnad i allas vardag. Genomförbar. Genom alternativet att förstärka det generella statliga högkostnadsskyddet så blir genomförandet av reformen tekniskt enkel. Och slutligen då allmännyttig. Reformen gynnar hela samhället. Folkhälsan, arbetsförmågan och livskvaliteten. Argument nummer tre är om rättvis prissättning och geografisk jämlikhet.
Välfärden, den ska tillhöra alla, oavsett bostadsort, postnummer eller tillfällig vistelseort. Om tandvårdens patientavgifter minskar i andel och den statliga subventionen ökar i andel, så sker en rättvis prissättning och en geografisk jämlikhet uppstår. Två delar av det här, det är att det skiljer sig åt då, geografiskt gällande tandläkartätheten samt personal- och materialkostnader. Argument nummer tre, behovssolidaritetsprincipen är resurseffektiv och skapar jämlikhet. I jämförelse med andra länder i Europa så är Sveriges kostnad för tandvård som andel av hela hälso- och sjukvården då väldigt hög. Veronica Palm beskriver då att en möjlighet skulle kunna vara behovsstyrda subventioner som bidrar då till förebyggande tandvård. Människor med ett större behov av tandvård ska få mer förebyggande tandvård. Behovet fastställs genom en individuell tandhälsoplan. Systemet blir därmed resurseffektivt och fördelas efter behov. När tandvården samfinansierats så uppstår möjligheten till behovsstyrda subventioner. Ett resurseffektivt system gynnar alla. Människor med ett större behov av tandvård erbjuds bättre välfärd och jämlika förutsättningar till en god tandhälsa. Det är frihet och jämlikhet i praktiken. Människor med mindre behov av tandvård fortsätter att finansiera den generella tandvården, och eftersom resurserna fördelas mer effektivt efter behov och inte efter efterfrågan, så behöver välfärden mindre kapital och därmed blir nyttan högre. När tänderna är i behov av vård så finns välfärden där. Det är frihet och solidaritet i praktiken. Argument nummer fem är om förbättrad livskvalitet och arbetsförmåga. Det kan börja med dålig andedräkt, sen blir det muntorrhet, långtgående slemhinneförändringar, inflammerande mungipor, tandlossning och till och med muncancer. Och det är även väldigt vanligt med ätsvårigheter och undernäring då, det är andra hälsokonsekvenser. Tandvärk, det är verkligen en energitjuv som inte bara påverkar en själv utan även de i sin omgivning. Så bättre tandvård, det är verkligen ett gladare samhälle. Argument nummer 6. Tänderna gillar förebyggande tandvård. I Danderyd som exempel så går 50,7%, alltså majoritet, på årliga basundersökningar. Och endast 1,9% behöver uppsöka akut tandvård. Ett annat exempel i Botkyrka så går endast 26,9%, alltså ungefär var fjärde person, på basundersökning. Och där är motsvarande siffra 5,3% som behöver uppsöka akut tandvård. Det lönar sig alltså med förebyggande arbete. Argument nummer 7, tandvårdsbidraget, det är bra. Men jämlik tandvård, det är bättre. 80% av höginkomsttagarna använder tandvårdsbidraget. Och enbart 48% av låginkomsttagarna använder tandvårdsbidraget. Avgiftsfri tandvård för unga innebär att gemensamma resurser inte används på ett resurseffektivt och jämlikt sätt. Resultatet av nuvarande system, det är kapacitetsbrist och undanträngningseffekter. I många länder är tandvården en del av den statligt finansierade sjukvården, till exempel i Storbritannien. I många andra länder så är tandvården kraftigt subventionerad, till exempel i Baltikum, i Polen, i Tyskland och i övriga delar av Norden. Argument nummer 8 är att tanden är en klassmarkör och skapar socioekonomiska skillnader. Totalt har inte var tionde vuxen i Sverige råd med ett tandläkarbesök trots att det finns ett behov. Som tabellen visar så syns inkomstskillnaderna väldigt tydligt i munnen. Den över 90% då som har en eftergymnasial utbildning har ganska eller mycket bra tandhälsa. Och sen här med stapeln då som har avstått tandvård av ekonomiska skäl, så är det enbart 29% som har en ganska eller mycket bra tandvård. Riskfaktorer för att barn och unga ska få karies är att föräldrarna är invandrare från länder utanför Norden och Västeuropa. Att föräldrarna får ekonomiskt bistånd. Att föräldrarna har högst grundskoleutbildning. Och att föräldrarna är unga och har själv dålig tandhälsa. Argument nummer 9 är att abonnemangstandvården upphör.
Abonnemangstandvården är mindre vanlig i socioekonomiskt utsatta grupper. Varje dag motarbetar därför abonnemangstandvården att tandvården ska ges efter behov, samma princip som vi har inom sjukvården. Patienter med störst behov skulle ha fått då den billigaste premien, men just nu så får man den dyraste. Argument nummer 10 då. Genetiken och slumpen slopas. Människor ärver inte bara föräldrarnas klass eller geografisk bostadsort, utan även föräldrarnas genetik. Dåligt saliv är en anledning till tandlossning och till karies. Norge till exempel, de har infört ett riktat bidrag till människor med medfödda tandproblem. Ett exempel då, nattarbetande, de har en sämre biologisk dygnsrytm som påverkar människan negativt genom mindre saliv när personen sover på dagtid. Och arbetsvillkoren påverkar munhälsan och därför måste tandvården kompensera för dessa ofördelaktiga arbetsvillkor. Så det var de 10 argumenten för rapporten. Tack. Ja, tack så mycket Marcus för en väldigt spännande rapport med väldigt många bra och intresseväckande argument. Jag tänker att vi ska öppna upp något ett panelsamtal där vi har en rad gäster som jag vill välkomna. Först och främst har vi Talla Al-Kurdi som är oppositionsregionråd i Region Stockholm och också tidigare förbundsordförande för S-studenter. Välkommen. Tack. Sen har vi Annika Strandhäll som är före detta socialminister och också nuvarande jämställdhetspolitiska talesperson för Socialdemokraterna. Också väldigt välkommen. Tack så mycket. Tack. Men om vi börjar med dig Marcus som har skrivit den här stora rapporten. Det finns ju väldigt många argument för en sån här tandvårdsreform verkar det som. Du som har tagit fram alla de här argumenten. Skulle du säga att det finns ett argument som har fastnat mer på dig än något annat? Jag tycker det är spännande om man jämför då tandvården som en annan, som en del av samhället då. Så om man jämför med till exempel kriminaliteten då, så genomför vi reformer då för att minska risken för att brott begås. Och ett samhälle som vill förbättra skolresultaten, de genomför också reformer som erbjuder tidiga insatser. Så är ju inte fallet inom just tandvården. Så ett samhälle som vill förbättra tandhälsan, det måste ju verkligen genomföra reformer som förebygger dålig tandhälsa. Jag tycker det är en självklarhet och det tycker även 86% av befolkningen att så ska det vara. Ja. Det är ett irrationellt system kan man tycka. I det här researcharbetet som du har gjort då, du har grottat ner i olika utredningar och rapporter och sådär. Du är ju folkhälsovetare sedan tidigare. Var det något som ändå förvånade i ditt arbete med den här rapporten? Det finns flera skrämmande siffror. Jag vill ännu en gång betona just att 80%, alltså en klar majoritet av höginkomsttagarna, de använder tandvårdsbidraget och enbart 48%, alltså en minoritet av låginkomsttagare, använder tandvårdsbidraget. Det är verkligen anmärkningsvärda siffror. Så tandvårdsbidraget är därmed omvänt. Den cementerar inte enbart klyftorna som finns utan de aktivt ökar dem också. Just det. Så ett försök som skulle jämna ut klyftorna leder till helt tvärtom. Annika Strandhäll, jag tänker du är en väldigt intressant person i sammanhanget. Du har varit socialminister tidigare och har även tillsatt en utredning på det här området. Och du har haft det yttersta ansvaret i Sverige både för sjukvården och för tandvården. Skulle du snabbt bara kunna beskriva vad är den stora skillnaden i hur vi har valt att organisera och kanske finansiera framförallt tandvården som samhälle har med information sjukvården? Nej, men det sticker ju ut oerhört mycket genom att så mycket av tandvården i Sverige är ju egenfinansierad utav de som brukar den och att den inte omfattar det liksom, universella system som vi har för hälso- och sjukvård i Sverige. Jag tycker personligen, både i de roller jag har haft, att det här är en konstruktion som vi har. Vi har dessutom fri prissättning som är ganska absurd. Och
precis som jag blev otroligt glad när jag förstod att ni hade gjort den här rapporten och att ni lyfter det som är studenter och som unga. Att det här också är en otroligt viktig fråga. Det är en jämlikhetsfråga och det är en rättvisefråga att vi gör någonting åt det här. Mm. Och jag uppfattar också, precis som ni understryker i den här rapporten, att det finns ett stort stöd hos allmänheten för att göra någonting åt det här. Jag har också jag kan komma tillbaka till det sen. Mm. Det är väl liksom det som är... Ja, men det var kul att se att du liksom delar vår uppfattning här, och att det också din erfarenhet som socialminister har lett till det. Men den här liksom skillnaden då på hur vi har valt att organisera tandvården och sjukvården, vad skulle du säga att det leder till ute i samhället för oss som medborgare? Nej, men det leder ju, precis som ni också pekar på i den här rapporten. Man måste också komma ihåg att Sverige är ett land där vi också de senaste 15-20 åren har haft de snabbast ökande klyftorna, i princip ekonomiska klyftorna, i hela OECD. Vilket ju ytterligare understryker på något sätt att allt fler per definition väljer att prioritera bort sin tandhälsa, för man har inte råd helt enkelt. Och det är också det jag mötte som socialminister. Och det som är ju intressant att se att när man till exempel, jag var ju också ansvarig för pensionerna som minister. Och den fråga som de flesta pensionärer oroade sig för när det gällde deras ekonomi. Och då ska man komma ihåg också att många av de pensionärer med de lägsta inkomsterna, det är också kvinnor, apropå det. Det är ofta kvinnor som är mest ekonomiska, har ensamstående mammor och så vidare. Pekade på att man var otroligt oroad för att tänderna skulle gå sönder på ett eller annat sätt. För att då är det så mycket pengar på ett bräde som man inte klarar av att betala. Jag är själv också uppväxt med en ensamstående mamma i en förort. Och har på nära håll sett hur hennes tänder ramlade sönder för att hon prioriterade bort att gå till tandläkaren. Och vad det betydde socialt för henne. Och det är ju det vi ser när vi tittar på de här siffrorna, att allt fler också upplever i vårt samhälle. Det blir en sån kraftfull klassmarkör. Mm. Ja, men verkligen. Och det skapar ett socialt stigma, tänker jag också. Ja, inte definitivt. Med sina tänder. Talla Alkurdi, jag tänkte övergå lite till dig. Du är ju ytterst ansvarig i opposition då, så inte ansvarig. Du är ytterst kritisk, kan man säga, till moderatstyret i Region Stockholm, där du också ansvar för sjukvårdsfrågorna. Den här frågan om tandvård kom ju in i ett intressant sammanhang, kan man säga, nu när vi har sett så mycket brister inom sjukvården och äldreomsorgen, och det är ju tydligt att det finns mycket som behöver rustas upp i välfärden. Men du har ändå, har jag sett, skrivit en debattartikel där du vill driva den här frågan om att göra tandvården gemensamt finansierad. Varför landade du i den ståndpunkten? Nej, men det är just av det som ni har tagit upp i rapporten och det som Annika tar upp. Jag menar, i vår region så har vi stora klasskillnader, och det är klart att det avspeglar sig i hälsoklyftor, och särskilt när det kommer till tandhälsan. Och det är också, jag menar, det tog ju upp det, Marcus, just hur vi kan se en koppling till hur ens kroppsmående är i övrigt också när det kommer till ökad frekvens av hjärt- och kärlsjukdomar eller cancer, muncancer och så vidare. Så därför blir det så oerhört viktigt för i en region som är så oerhört segregerad med stora klassklyftor, att man också ser till att inte bara lappa det eller försöka åtgärda de problem och de felaktigheter som begås av regionen, M-styrda region, men att ta steg framåt generellt sett att bygga ut välfärdssystemet. För det är dags nu för det. Och det menar jag att en tandvårdsreform är just det som fattas. Ja, det är intressant i och med att du ändå pekar på att även den vanliga sjukvården är så pass ojämlik och det finns så stora skillnader i hälsa. Och då funderar man ju, hur stora är inte skillnaden då när det kommer till tandhälsa, där vi har ett helt annat system där det kostar mycket mer. Men skulle du liksom säga, utifrån att jobba med sjukvårdsfrågorna, att det ändå finns någon form av fog för att vi har olika system för munnen och kroppen? Eller liksom, hänger den där hälsan ihop, eller är det ett liksom förlegat sätt att se på det? Nu var det kanske lite ledande från, men jag skulle säga att ja, men det är klart att det hänger ihop. Ja. Det gör det ju. Ja.
Och just att se det på, som två olika system är ju det som vi behöver åtgärda och se till så att vi ser det som en del av kroppen. Det är ju därför man har, många oftast pratar om det, att tänderna är en del av kroppen. Att vi måste också finansiera tandhälsan på det sättet som vi också finansierar övrig hälso- och sjukvård. Jag förstår. Annika, du var också inne på det här med de stora klyftorna i samhället som ökar. Om man får liksom blicka framåt och inte bara prata om liksom, problemen med tandvårdssystemet idag. Mm. Tror ni att en sån här reform som vi skissar på här med en gemensamt finansierad tandvård, skulle den lyckas att bryta de här klyftorna vi ser i tandhälsa? Eller tror ni att liksom, de ökade klyftorna i samhället ändå gör att det inte skulle räcka? Nej, jag tror absolut att det är en otroligt viktig del, och det handlar ju om, åter som Marcus var inne på, prata mycket om den förebyggande tandvården, att få in barn får vi ju in tidigt, men också sen när man ska då börja finansiera sin tandhälsa själv, att man kan se till att bygga upp redan från början liksom en livslång god tandhälsa. Jag menar, den här frågan har ju följt med oss socialdemokrater ganska länge. Det är dags att riva av plåstret, tycker jag. Jag hade hoppats egentligen redan att vi skulle gjort det i förra valrörelsen, och vi räknade ju på detta på Socialdepartementet inför den valrörelsen. Och tog fram egentligen flera olika kalkyler där vi då tittar till exempel. Om man då skulle välja, ja, det finns ju olika sätt att göra detta på. Man kan göra det stegvis, man kan börja med den äldre gruppen, 65-åringar till exempel, då, över. Och sen fasa in resten. Mm. Och om jag tittar på vad många andra reformer på det sociala området kostar, eller för den delen på andra politikområden, så är det inte så att kostnaden för en tandvårdsreform är på något sätt oöverstiglig för oss att ta sig an. Och det gjorde mig väldigt förvånad när jag fick de där siffrorna på bordet. Och tyvärr lyckades vi ju inte i förra valrörelsen, vi lyckades inte liksom komma fram med ett sådant vallufte. Och en utav liksom avknoppningarna utav det där, det blev ju då att Veronica Palm tillsattes som utredare för det här jämlik tandhälsa. Dock är det ju så att de direktiv som hon har fått för den utredningen var ju ändå ganska begränsade. Mm. Där det liksom inte, hon fick inte föreslå något som kostade något utöver liksom den ram som vi hade från början, vilket ju är problematiskt. För det är klart att en reform kostar. Ja, men intressant att du lyfte det, att det var på tapeten som en valfråga. Kanske en fråga till er alla, den som vill svara på det. Tror ni att det här skulle vara en bra, en vinnande valfråga? Jag menar, i slutet av dagen så handlar ju politik liksom ändå om vad kan vi vinna val på, vad finns det stöd för? Tror ni att liksom människor skulle kunna byta parti över en sån här fråga? Eller är det liksom annat som har stor betydelse i människors liv? Vad säger ni om det? Ja, precis. Men det här är en konkret reform som påverkar alla verkligen. Så det är en stor fördel på det sättet. Och den har ju ett brett stöd över alla partigränser också. Ett stort stöd på mot 90% på vänstersidan, men även bland mittenpartierna så är det också en stor majoritet av väljarna som vill ha den här reformen. Så jag tror absolut att det finns sådana chanser också. Jag tänker en utmaning där är väl också kanske att få igenom det i riksdagen. Vad tror ni att, hur skulle Moderaterna och Högern reagera på ett sånt här förslag i valrörelsen? Skulle det vara en gynnsam debatt för oss, eller skulle det vara jobbigt att ta? Ja, alltså så här. Det där har jag såklart funderat en hel del på. Jag tror att det här är den typen av reform som är i förlängningen relativt svår att argumentera emot. Dels på grundval av att det finns redan från början ett starkt stöd uppenbart hos både våra väljare och hos mittenväljarna. Men också att i människors huvud så är det ju ofta så att man ändå tänker att tänderna är en del av hälsan. Och att, som Talla var inne på och sa så otroligt klokt här innan också, men ta en äldre person som kommer in med en dålig tandhälsa eller vars tänder trillar sönder. Det påverkar ju hälsan i hela kroppen, näringsintag, och leder till massa följdsjukdomar som sagt var. Det finns en prislapp på dem också. Ja.
Jag tror det är många som gärna skulle se en sån debatt i valrörelsen där Moderaterna får säga nej till ett sånt här offensivt förslag. Det har varit intressant och det är många som berör som du sa. Mm. Men skulle ni ändå säga att är det här liksom en generell reform som gynnar alla? Eller finns det liksom, Annika, du lyfte vissa grupper, till exempel fattigpensionärer och så vidare som kanske skulle gynna särskilt av den här gruppen. Är det här en reform som är bra för alla eller finns det vissa grupper som gynnas mer? Ja, nej men jag skulle säga att det här är en reform som gynnar alla. Mm. Definitivt. Precis så som när det kommer till vår övrig hälso- och sjukvård. Att det är någonting som gynnar alla. Det spelar ingen roll om man bor i Järva eller Östermalm. Om man drabbas av cancer så vill man ju ha den bästa cancervården som man oftast får på sjukhusen. Och då gynnas man av att sjukhusen får rätt resurser gemensamt finansierade. Och samma sak gäller även tandhälsan. Men det är klart att jag tror att en stor del av landets invånare skulle gynnas än mer än andra. De som inte har råd, det är just de som jag pratat om idag, arbetarklassen. Mm. Arbetarklassens kvinnor som inte har råd att ta hand om sin tandhälsa på grund av den ekonomiska situationen, hur mycket det kostar. Mm. Så det är klart att de skulle gynnas mer. Men det är det här som är det fantastiska med generell välfärd som vi finansierar gemensamt. Mm. Att vi bygger de här broarna mellan samhällsklasser. Ja. Att vi ser de här gemensamma intressena och vinsterna. Mm. Men vilka är det som kanske gynnas mest av det? Ja, det är arbetarklassens kvinnor. Absolut. Och jag tänker också, apropå att gå in i en valrörelse och ta en debatt med moderater och kristdemokrater om varför inte Sveriges pensionärer skulle få en möjlighet till en fri tandvård. Vi skulle ju ha varenda pensionärsorganisation stående på barrikaderna för detta. Mm. Som vet att för deras medlemmar så är det här inte bara en fysisk problematik utan också någonting som leder till ångest och oro ifall det är så att någon tand går sönder. Ja men verkligen. Nej, det är ju många som påverkas av det här och det är ju många, alla känner ju någon som kanske påverkas extra mycket som har tandproblem eller man har en mormor eller morfar som kanske avstår från att gå till tandvården. Ja. Och det finns också på något sätt tänkte jag en åldersdimension i det här. Min statsvetarprofessor sa till mig att välfärden är också en omfördelning mellan åldersgrupper någonstans. Mm. Att vi jobbar när vi är unga och friska och sen får vi igen både när vi är barn och när vi är äldre. Ser ni också att det finns en sån här liksom åldersfördelande dimension i det här eller? Vi alla går till tandvården oavsett. Ja, i någon mån. Men som sagt, det finns ju också ett tydligt socioekonomiskt eller ett klassperspektiv på det här. Och jag tänker då som ensamstående mammor till exempel. Det är klart att om man har att välja mellan att betala hyran. Alltså, vi får inte glömma att var fjärde ensamstående mamma mer eller mindre tvingas söka försörjningsstöd för att komplettera sin månadsinkomst. Ja. Och det är klart att ska man då välja att köpa vinterstövlar till barnen eller gå på en tandundersökning för sig själv. Alltså det farligt är ju enkelt. Och som sagt, vad jag har sett i min egen familj, det var ju självklart att hon valde bort att inte gå till tandläkaren. Mm. Liksom. Ja, det är en hemsk prioritering att behöva göra. Marcus, du ville komma in. Som jag ser det så finns det väl en primär förlorare i det hela. Och det är ju de som har ganska lågt tandvårdsbehov. Mm. Men har en stor efterfrågan på tandvård. Så det är de som är förlorarna. Och det var också det som är tanken också med reformen. Precis. Just att utgå från den här svenska principen om att det är behov som ska styra. Mm. Och inte utifrån hur man själv känner och vill ha typ av vård efterfrågan. Mm. Överkonsumtionen helt enkelt. Mm. Mm. Och det leder ju till kapacitetsbrist och undanträngningseffekter. Mm. Ja men precis. Det är varken sjukvård eller tandvård en marknad vilken som helst där man ska kunna få hur mycket som helst utan man ska få efter behov helt enkelt såklart. Men om jag ändå får vara djävulens advokat lite. Alla verkar vara väldigt liksom, positiva till den här reformen och tycker att det är jättebra. Men det är ju ändå liksom en ganska stor kostnad. Veronica Palms utredning pekar ju på att det kan kosta åtminstone 6,5 miljarder att genomföra en sån här reform. Och vi har ju väldigt stora behov i välfärden. Vi har klimatet som kommer att kräva väldigt stora investeringar. Är det verkligen liksom rätt tillfälle att prioritera en sån här reform nu?
Jag skulle nog säga att det är det. I och med att ja, men nu som regionpolitiker, när man ser att hälsoklyftorna exempelvis i Region Stockholm, att i många fall så ökar de istället för att de ska minska. När vi tittar på medellivslängden för arbetarkvinnor exempelvis, som inte ökar, utan i man tittar mer på aggregerad nivå som minskar, så ska jag nog säga att vi måste göra allt vi kan för att förbättra människors hälsa, och särskilt de som är i störst behov. Och det är klart att när det kommer till tandhälsan, jag tror inte att vi har råd att vänta mer. För vi har precis som du sa, att vi har ju pratat om det, Annika, hur länge som helst. Va? Det är ju så många år. Och någonstans måste vi gå fram med en sådan reform. Men det handlar också om tilliten till en gemensamt finansierad hälso- och sjukvård generellt sett. Där vi behöver faktiskt gå fram med kraftfulla reformer som visar på att det handlar inte bara om att upprätthålla status quo, utan att faktiskt bygga ut den och förbättra den. Och just tillitsfrågan är ju någonting som jag oroas över som regionpolitiker i Region Stockholm. Så ja, jag ser många anledningar till att vi behöver gå fram med en sån reform och ha det som en valfråga. Ja, men du är inne på något intressant där, att liksom visa att välfärden inte är färdigutbyggd eller sådär. För att jag som är född på 90-talet och liksom många andra studenter, vi har ju inte riktigt varit med om någon sån stor välfärdsreform. Kanske maxtaxan då i förskolan möjligtvis, men det kan ju också ge mycket hopp, tänker jag. Verkligen. Men vad tror ni då? Ni alla verkar vara ganska liksom övertygade om att det finns bra argument ur ett jämlikhetsperspektiv, ur folkhälsoperspektiv, också ur ett liksom mer liksom politiskt, strategiskt perspektiv. Tror ni att liksom det kommer bli så att det blir en valfråga i valet 2022 för Socialdemokraterna som vi går till val på? Jag hoppas definitivt det. Det blir otroligt spännande att höra diskussionen på kommande kongress till exempel kring den här typen av frågor. Och sen när vi skarpt ska arbeta fram våra vallöften. Jag menar, den fanns med förra gången och föll lite på mållinjen, höll jag på att säga. Så jag hoppas verkligen att det här kommer lyftas upp igen. Och jag är helt överens med Talla när hon gör analysen att det är rätt tid. Och som tidigare socialminister kan jag väl säga att jag tycker inte heller, jämförelsevis med vad det här skulle innebära för väldigt många svenskar, att det är en dyr reform om man jämför med väldigt mycket annat. Nej. Vi hade ju nu nyligen en annan väldigt bra reform, är ju familjeveckan. Och det är inget ont om den, det kostar 3,5 miljarder. Men en väldigt viktig reform också, skulle jag säga. Men det visar ändå att det går, att det finns utrymme ifall man vågar investera, så att säga. Det är klart det gör. Vi är ett rikt land. Titta när man ska diskutera försvarsanslag, vad som händer. Ja. Men det är väldigt spännande inside information som du berättade, att det finns, att det fanns ett förslag faktiskt förra valet. Vad var det som gjorde att man stoppade det? Det fördes ju diskussioner på olika håll, vad man skulle prioritera som liksom den tunga valluftet. Och det är den där typen av beslutsprocesser, jag höll på att säga, man vill inte veta hur korv och politik görs ibland, alltså, ärligt talat. Den där typen av beslutsprocesser kan ju vara väldigt spännande, och den gången så landade man på familjeveckan. Nej, det är också en väldigt bra reform, så det är inte lätt att välja, såklart. En annan som vill lägga till någonting, något som ni känner att vi inte har belyst nog idag, något perspektiv som inte har kommit upp? Nej, inget speciellt, utan jag vill bara en gång betona verkligen vikten av den här reformen. Jag hoppas inredd att det här blir en valfråga. Jag tycker den förtjänar verkligen. Det här är ju något som berör allihopa. Det vill jag aldrig glömma bort heller. Bra socialdemokratisk politik. Verkligen. Ja, verkligen. Nej, men det är nog många valarbetare, kan jag tänka, inte minst, som gärna hade gått ut i valrörelsen och pratat om behovet av en tandvård. Det hade säkert gått hem ute i stugorna. Verkligen. Jag tänkte att om ingen har något mer att tillägga, så vill jag bara tacka alla för att ni var med här idag. Det var ett väldigt spännande samtal. Jag hoppas också att ni som kollar på det här, att ni går in och läser rapporten i sin helhet och tar del av alla bra argument som finns, och liksom rustar er, så kan ni ta dem också med era
partikamrater kanske inför kongressen. Men med det så vill jag tacka för att ni deltog. Ni ska få lite påsar och sånt där också som tack för att ni deltog. Lite merch från studenter. Och så får vi tacka alla som tittar också på den här sändningen. Tack. Tack så jättemycket. Tack så mycket.